Ett liv efteråt. Ja. Ett liv efteråt. Nu fattas det bara en geting. En färgbörk. Steven har en hel sockerkaka. Ja. Vill ni smaka eller? Ja. Det är Malin som har gjort den. Det är säkert Malin som har bakat. Det tror jag. Som den goda kvinna hon är. Egentligen vilka könsroller. Vilka könsroller alltså. Ja. Jag tänker tillbaka. Ja. Men ni var ju käcka ni tjejer. Och du var ju jättesmå. Du var så liten. Du var ju kaxig. Du var ju inte någon liten söt tjej. Och ni var ju tuffa liksom sådär.